God morgon och hjärtligt välkomna till Grötapods 37 avsnitt. Jag heter Hjalmar Nordén och jag befinner mig på Mallorca. Nu ska jag iväg och träna alldeles strax. Och jag har sovit ut. Det känns som för en gångs skull, för jag är alldeles skakig. Tror inte det är så nyttigt för kroppen att sova ut. Eller så är det det. Men det är väldigt ovan vid att göra det. För det har varit härliga dagar de senaste dagarna. Härliga nätter. Det är inte var... Härliga nätter. Jag vet inte. Odisciplinerad. Men jag är fett pepp. Jag är cool. Nu vill jag lyssna på musik istället. Ha det nice. Jag har inget så mycket att säga idag faktiskt. För att jag minns inte riktigt vad jag drömt. Så. Och jag bara så jävla ivrig kom igång med dagen. Så yeah. Let's take it by the throat everybody.